Ja. Har du kört här en timme? Ja, vad ska man säga? Linköp levererar ju, och det är mycket tack vare Fred Hope håller utvecklingen där för deras point to tight point. Den här bommen med UFO'n, ja, den här bommen kommer ju funka ihop med många andra kajsar som det är så spoilar. Det är en helt fantastisk bom, den är superlätt. Och den har, idag körde jag med 22 meters lina, jag hade gärna velat få en kortare 18 meter sedan. Den här, du kan ju skota ut då i dag. Dumpa kraften, som du också gör när du foilar och vill ha lite mer kraft. Så, och så finns det ju den här stoppen såklart, så det är lite korta armar så du hela tiden når bommen. Ja, UFO'n, den har ju en ny ram, bridle, de har lättat den. Ja, de har gjort väldigt, väldigt mycket på den. Och det märks, den går ju sjukt lätt där. Den trillar ju inte ner. Kolla vad de säger på vindmätaren sen, men det är väl 6 meter per sekund. Jag körde 7:an här och den, ja, funkar riktigt, riktigt bra. Hade sa på Racer 780-vingen, så är inte världens bästa ving heller för den delen. Ja, det här är ju en riktigt, riktigt bra kombo. Den här joystickbomen med UFO. Det är som kör hydrofoil. Den här joystickbomen passar såklart med andra kites för dig som foilar. Så tycker jag, kolla in den här bomen. Alltså den, ja, den är ruggigt bra. The foil. Ja, UFO är den här gruppen på webbpoppen. Och joystickbomen också. Det är som du kommer känna på grejerna. Eller demo så har vi. Yep.